I minus 58 kilo. Mina damer och herrar, jag vill att ni välkomna. Kommer komma dess ifrån kampsportcentret i Linköping. Med en match gången en vinst. Jag vill att få välkomna i den blå ringhörnan. Miraga Atten! Krigare med sammanlagt 5 gångna matcher, 4 vinster och 1 förlust. Med dem här från Gladius MMA, välkomna här i den röda ringhörnan, Amir Karipov! Och tacken här, Malin Axelsson. Jag jobbar med det här som måste jag göra.
Andas. Tack!